tänker jag, eller jag tänkte börja med en ny serie som heter Noel testar olika sporter. Så idag tänkte jag testa amerikansk fotboll, så let's do this. We were lovers for the first time. Running on the red lights. Morning, jag ska en utmaning nu. Den kommer bli svår. Jag tror jag inte kommer klara det för första, men jag ska försöka skjuta över den där stenen här. It was reckless and we owned it. Yeah, yeah. We were high and we were sober. We were on and we were over. We were young and now I'm older. But I do it all again. Getting drunk on a train track. Way back when we tried our first cigarettes. Oh, $10 was a fat stack. I do it all again. Oh, bought my jacket and a snapback. Your dad's black Honda was a Maybach. Oh, we stacks on the playback. I do it all again. Bedöma den här sporten från 0 till 10 och jag ger den här sporten en 7,5 för den, för den var riktigt rolig. Så ja, glöm inte att prenumerera och lämna like, så kör vi.